sekunder. Vi har första starten idag. Det är nummer 82 som gör bästa starten. Filip Martinsson från Norus Bilsport. På andra platsen så är det Max Nordström, Alingsås just nu. Där bakom då på tredje platsen så har vi start nummer 83, Josefin Asplund. Och så har vi väl en Martinsson där bakom också, 86an, Gustav Martinsson, visst är det så. Då har vi vaknat till idag, vi har en bil som blir tyvärr stående. Det är Tobias Svensson ifrån Bose Racing, anmäler team Tvärställ. Ja, Gustav Martinsson är på och smakar lite på bockarmen på Asplund, kommer på insidan där. Men det är fortfarande Josefin Asplund som håller tredje platsen, går ut på gulflaggen nu på grund av att Tobias Svensson står där borta vid räcket. Då får han lugna ner sig lite grann, Martinsson, men det är där vi har fighten fortfarande. Så är det Filip Martinsson före Max Nordström där framme i ledningen då. Asplund håller sin tredje plats. Och där är det nog någon kylarslang eller någonting som går för Martinsson. Nu kastar han ut risgrynsgröt på den långre böjen där borta. Ja, då kommer stockholmarna som sitter nere på Smögenbryggan med sin räkmacka och blir jättesura, det kan vi nog skriva under. Och där är det också så att det blir färdigkört för Gustav Martinsson från Orus MS. Bilen är helt rökfylld inuti så han väljer att kasta in handduken. Fjärde platsen då, nummer 85, Nelly Eriksson från Falköpings MK. Och när de är ute på sista varvet så verkar det då som att de har bestämt sig, dessa fyra förare som vi har kvar. Det kommer att bli en hitseger till nummer 82, Filip Martinsson från Orus Bilsportsklubb. Vi kommer att få in på en andra plats Max Nordström från Alingsås MK. Josefin Asplund, just nu har hon lika bra fart genom kurvan som sin gamle far Kicken Asplund har. Men där får hon väl i alla fall i en växel så hon tar sin tredje plats. Fjärde platsen.